Jag har fått en wake-up call. Nej, men som ni kanske såg i gårdagens vlogg, det är väldigt mycket just nu som jag gör fel. Jag sover otroligt lite. Jag har ätit otroligt lite och jag tränar otroligt mycket. Den kombinationen är ju inte hållbar, så att jag fick ett litet wake-up call igår när jag bara så här insåg att så här, shit, jag har inte klarat de här 3 kilometerna och jag bara så här, hur jag mådde. Så jag tänkte att det blir väldigt viktigt att styra upp allt det här nu. Jag har i alla fall ätit jättebra idag. Jag har inte sovit så jättemycket faktiskt, för att jag klev upp typ strax efter 5 där för att jag bara var pigg. Så jag kanske fick 5-4 timmars sömn. Men det är också en grej vi ska börja bli bättre på båda två. För att vi lägger oss alldeles för sent. Så vi kanske ska lägga oss runt 10-11 tiden. För det är ungefär den tiden Lilleman somnar. Så att då kan vi lika gärna sova med honom. Så att, det är många av er som har skrivit det också. Och sen när det kommer till löpningen. En väldigt viktig grej som jag och Caroline diskuterade igår. Det är ju att jag borde köra min löpning enligt schema. Så som det är. För att jag ska ju köra 50 kilometer om typ 11 veckor eller vad det är. Och just nu som det har sett ut. Som ni även sett här på YouTube. Det är att jag pushar mig själv alltid lite extra. Om det står i mitt schema att jag ska springa en viss fart. Jag håller inte det. Jag springer snabbare. Jag körde ju 15 kilometer häromdagen och jag höll fan inte tempot. Jag höll en jobbig pace och jag gör det varje gång jag löptränar. Och jag tror alltså, jag har jävligt ont i mina ben hela tiden och allt. Och jag tror fan som sagt, det är inte hållbart. Så det är bra att man inser det nu i alla fall och inte fortsätter. Och jag ska ju fortsätta löpa 5 gånger i veckan. Men att man tar hand om sig själv helt ärligt, för det har jag fan inte gjort. Så jag har fått ett wake up call i alla fall och jag ska fixa det. Jag tänkte i alla fall dra ut och springa nu. Och jag kom på att jag glömde faktiskt att ta på mig mina nya strumpor igår. Så att jag ska ha en first impression nu. Okej, det är höga strumpor. Fan, det är några som har kommenterat på min TikTok att ofta han springer i låga strumpor. Vadå, är det en grej att springa? Åh jävlar! Shit, vad de sitter annorlunda här. Wow, det känns verkligen som att någon liksom gör så här. Någon verkligen greppar min häl typ. Fan, nu ser man ju lite proffsig ut. Nu ser jag ut som en riktig runner. Nej, men då drar vi då. Så min GoPro har gått sönder så jag får filma med telefonen nu ändå. Jag satt där hemma och försökte få till den, försökte ladda den, men den laddar inte. Så jag har ingen aning vad fan som har hänt. Men i alla fall, det är 5 kilometer och det står i appen no faster than 5:40. Per kilometer. Och jag brukar ju verkligen inte lyssna på det. Jag brukar maxa på ändå. Så att idag lyssnar vi. Och jag kommer lyssna framöver. För att jag ska klara de här 50 kilometerna sen. Så det är 2 gånger i veckan jag har easy run. Vilket är att jag verkligen ska jogga jättelugnt. Jag ska kunna prata hela vägen. Det ska inte vara jobbigt. Man ska bara ut. Kunna se naturen. Eller whatever. Solen. En riktigt sjuk grej då. Som ni såg igår. Jag sprang typ 1,4 kilometer i en pace på 3:53. Han som har världsrekord i maraton, han springer 42 kilometer i en pace på typ 3:05. Alltså när man får det i perspektiv, man blir så här, what the fuck, hur är det möjligt ens? Kolla upp honom om ni vill, han heter typ, vad fan hette han, typ Kipoche, något sånt där på K i alla fall. Jag tror han sprang en maraton, alltså 42 kilometer på under 2 timmar, vilket är helt sinnessjukt. Okej, så jag har kört typ 2 kilometer nu. Och jag förstår den här grejen med strumporna. Jävlar vad skönt det känns. Det gjorde fan större skillnad än vad jag kunde tänka mig. Så då har man gjort 5 kilometer och jag landade på typ 30 minuter. Och när jag körde 5 kilometer för några dagar sedan som skulle vara exakt samma workout som idag. Easy run. Då hade jag 24 minuter. Så 6 minuter långsammare. Det var väldigt enkelt. Känns väldigt bra. Det är så här jag måste köra. Det är bara att jag vet inte fan vad som hände, jag flippade någonstans. Så, då har man duschat och jag ska fylla på med lite Whey 80. Vet du vad, hjärtat? Jag har en nyhet till dig. Vad är det då? Kommer du ihåg vad jag gjorde det sista jag gjorde igår kväll innan vi gick och la oss? Nej. Jag hörde ju av mig till mäklaren på huset vi är intresserade av. Och han har ringt mig. Är det sant? Ja, men jag svarade inte för att det var ju så här ett nummer jag inte kände igen. Men han skickade ett sms och bad mig att ringa upp honom angående huset. Vi har bokat visning på vårt drömhus. Nej, nej, det har vi inte. För att vi vet ju inte om vi... Nej. Vi får gå på en visning i och med att vi inte har lånet färdigt. Vi har hört av oss. Ja, vi har anmält intresse till den. Och nu så vill han att vi ringer upp och pratar om huset. För vi tänkte att vi vill gå dit
och se hur det känns och bara så att det här är vårt nya hem. Mm. Men också att vi ska kunna prata med honom lite om så här att vi har inget lånelöfte idag, men vi håller på och jobbar på det. Som fan. Ja. Ska vi prata med farfar mäklare? I'm uncle lawyer, uncle house seller. Nu hoppas jag att allting går som tänkt. Ja, jag är nervös. Ja. Alltså jag... Men det är bra, vi har ju en plan. Vi har en plan. Yep. Och vi får vara transparenta med den. Vi kan inte säga att oj, vi har pengar och lånelöfte, inget sånt. Nej, vi har inte lånelöfte, vi har inte pengarna, men fan, vi vill ha det här huset. Och vi kommer göra allt i vår makt för att alltså, få till pengarna. Exakt. Hejsan, hallå, hallå. Ursäkta att jag inte har svarat innan, men jag brukar inte svara på nummer jag inte känner igen. Så det var därför. Men det är helt lugnt. Ja. Det var jättebra att du ringde upp. Hur bor ni idag där? Bor ni i lägenhet? Ja, i dagsläget, jag och min sambo, vi bor i en lägenhet här i Örebro. Och det är en fyra. Och vi fick precis tillskott här i familjen i augusti. Så fick en liten son. Och nu är vi på husjakt helt enkelt. Ja, vad roligt. Vad tänker du? Det är klart med finansiering och så, lånlöfte. Det är i kontakt med bank och sådär, tänker jag. Ja, precis. Det är ju den biten. Vi har ju hållit oss lite för att höra av oss på grund av att vi inte har kontaktat banken kring lånlöfte och sådär än. För det är ju med insatsen. Och vi håller på och jobbar febrilt med den. Men nu sa vi det att vi hör av oss i alla fall och vi håller på och ska kontakta banken här också och se utgångsläget helt enkelt. För att vi kan inte släppa det här huset. Nej, vi är jätteintresserade av det och vi har sett det ett tag här på Hemnet. Det är som sagt, för tillträdet, det är inget problem. Det kan ske om 4-5 månader. Så, precis, alltså, så, så det är lugnt egentligen. Och det är först i tillträdet som ni behöver ha kontantinsatsen klar. Ja. Men likväl, om ni bara vet att jo, men vi kommer ha den garanterad, alltså, då är det lugnt. Då kan man ingå ett avtal, skriva ett köpekontrakt. Men när man sätter en tillträdet av 4-5 månader i tiden. Men skulle ni kunna titta på huset här kanske på söndag eller... Ja, jättegärna. Vi vill ju såklart se i verkligheten vad vi... Ja. Vi har ju en liten vision här och som sagt, det är ju vårt drömhus rakt av. Ja. Är det ju. Så att det finns ju inget annat. Vi säger det hela tiden. Det är vårt hus. Ja. Och sen, ja, söndag funkar absolut. Vi har inget planerat på söndag. Ja, jättebra. Ja. Perfekt, men då återkommer jag. Prosit! Prosit, älskling. Oj, vad bra du snackade. Tack, älskling. Wow! Jag är ju bra på sånt här. Så vi har visning på söndag? Vi har visning på söndag på huset. Och man kunde, man behöver inte ha kontantinsats för en 4-5 månader? Nej, det beror ju på när vi bestämmer tillträdet. Alltså om vi bestämmer att vi ska tillträda huset om 5 månader exempelvis. Det är då vi behöver ha kontantinsatsen och ge den. Även om vi skulle liksom köpa huset nu. Så är det inte att vi inte behöver betala det först vi ska få huset. Och det innebär också att de kan bo kvar ett tag till, förstår du? Så att vi hade kunnat skriva papper på huset, men inte flytta in först om 5-6 månader. Men oh my god, det här är... Men det var som han sa, att om vi inte har kontantinsatsen löst då tills när det är dags. Då kommer vi göra ett kontraktbrott, för vi kommer vara tvungna att skriva kontrakt innan på att vi ska köpa huset. Och då kan vi bestämda på det. Okay. Så man måste ha pengarna om vi skulle signa ett kontrakt och gilla huset. Men då behöver vi, får vi lånelöfte, då kan vi inte göra kontraktbrott ifall vi har kontantinsatsen. Nej, precis. Om vi får lånelöftet. Så det är lånelöfte vi behöver egentligen. Ja. Men det var ett steg i rätt riktning. Det var det. Så på söndag går vi på visning. Ja! Till banken behöver vi säga, vi har inte pengarna just nu. Men vi jobbar stenhårt nu för att få ihop det. Mm. Och att jag vloggar varje dag. Mm. Och det kommer lite samarbeten hit och dit. Och förhoppningsvis, om allt går rätt nu, som tänkt, så har vi pengarna om 3 månader. Och vet du vad vi ska göra mer? Nej. Nu? Nej. Vi ska skrapa trisslotter, för vi har 6 stycken. Ja! Så kanske vi vinner kontantinsatsen. Vi böt in lotterna som vi vann sist. Alltså, vet du hur gött en vinst hade suttit nu? Nej, ja. Tjena, vi har kontantinsatsen förresten. Nej, alltså chansen är väldigt liten. Jag vet. Men det är ändå lite kul. Ja. Det var som min farfar alltid sa när han levde, när han fick triss. Han brukade spara trissen. Och så sa han alltid att han var miljonär.
För att han, alltså han levde som en miljonär för att han kunde vara det. Förstår du? Alltså han, jag vill hålla på spänningen lite till för det kan hända att jag är miljonär. Alltså så här, att jag vill känna mig som en miljonär en stund till. Hänger du med? Så vi är miljonärer nu alltså? Ja. Tills vi vet att vi inte är det. Så vi ringer mäklaren och säger vi... Vi har lite triss vi ska skrapa. Den här blev tyvärr inga miljoner så att säga, utan det blev 30 kronor. Ja, du ser det direkt, du vann. Ja, jag vann här på 30 kronor. Men det är en ny lott. 60 kronor. Det är två nya lotter. Två nya lotter. Det är liksom 2 miljoner. Drömmen lever. Vet du vad taskigt prank det hade varit nu ifall du hade så här köpt en fake lott där det står typ så här 5 miljoner. Vet du hur alltså glad jag hade blivit och sen du bara, oh, it's a prank. Jag hade gjort aldrig ont. Gjort så mot dig. Nej. Jag hade aldrig gjort så mot dig. Jag hade också, jag hade börjat gråta. Jag har aldrig så här, du vet, varit så taggad på att skrapa triss som nu typ. Det känns liksom som så här, du vet, vad är den där mimen? En sån här chans får man bara en gång i livet. Är du en glad baby? Ja, det är 60 spänn. 60? Ja. Snyggt. Fan vad vi recuper, eller vad fan heter, pantar. Vi har 3 nya lotter nu. Mm. Och jävlar, det var gånger 5. Jag fick 0 kronor gånger 5. Fy fan, vilken skön förlust. Här, du har torskat 5 gånger. Ja, exakt. Vad fan händer om man får tv och sen typ gånger 5? Får man gå på tv 5 gånger? Jag tror inte det finns. Tja, det är jag igen. Folk bara, vad fan, gånger. Han har hämtat för mycket pengar nu. Nej. Nej. Så från 6 lotter till 4 lotter. Alltså, miljonen ligger där någonstans fortfarande. Vi ska ha den. Ja. Jag tänkte dra iväg till ICA nu och handla för att vi har ju en mattävling som ni kanske har sett. Jag är först ut idag. Och vi får inte kolla på recept online. Så att det måste ju vara utifrån erfarenhet. Och helt ärligt, inom matlagning så har inte jag så jättemycket erfarenhet. Jag har ju, amen, lagat mat. Det vill säga, ja, som ni såg kanske, att jag värmer på lite fisk i ugn och gjort potatis. Alltså kokt, alltså gjort potatis kan inte jag väl säga. Sen såklart har jag lagat lite pastor och sånt. Men jag är den här som alltid kollar recept. Så att göra någonting utan recept idag, det känns lite... Jag har i alla fall en idé som antingen, alltså om det blir som jag tänkt, så kommer det vara jävligt gott. Fan, vi är utanför Coop här nu. Jag har ju fått mitt gymgrossistenpaket nu. Och då undrar jag, varför ska jag dra till ICA och handla som ligger åt helvete? Fan. Jag... Kan man vända här eller? Vad fan skulle jag till ICA för ens? Just det, jag skulle ju köpa... Jag har för mig att det finns på apoteket. Ja men skitsamma, jag får ta det imorgon. Det här underlaget, eller underlägget eller vad det heter, till när man byter blöja. Det var många som kommenterade om att, ja men köp den här från Libero. Jag gör det imorgon, så jag tänker att jag handlar här istället. Baby like them doors and turn the lights down low. And put some music on it soft and slow. Slow. And baby we ain't got no place to go. I hope you understand. Okej, vi är framme. Fy fan vad nice. Så, då kör vi. Det jag tänkte göra till tävlingen i alla fall, det är typ ta torsk. Eller någon sån här fisk. Ja, men jag tar torsk. Och sen vet jag inte, jag har aldrig gjort det här. Men man tar så här sprödbakade så här smulor. Och så gör man, för jag älskar ju kokosbollar. Men man gör torskbollar med sån här bröd runt. Och sen potatis som man bara tack, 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 tack. Någon fet sås och sallad. Jag tänker tomater och gurka bara, med gräddfil, som har smak i sig. Det blir bra som fan. Ursäkta. Ja. Vet du vad det heter det här som, lite så här brödsmulor som man kan göra grejer med? Panko. Panko. Antingen ströbröd eller panko. Ja, exakt. Jag tänkte ta en fisk och göra bollar, bullar av den. Fisk, ja. Bullar kanske heter. Ja, just det. Ja. Då tar man sån där va? Jag tycker du ska panko. Panko. Det är det här asiatiska. Ja. Och jag hittade det på asiatiska avdelningen. Smart. Tack så jättemycket. Nej men jag hittar det. Ja, det är påsar brukar det vara. Det finns paket också. Perfekt. Tack så jättemycket. Jag vill inte vara till besvär för de håller ju alltid på att göra sin grej och så bara ska de hjälpa mitt i. Och då skyndar de alltid. De bara springer ifrån en. Så det är bara take it easy. Är det det här? Fan, jag kanske skulle bett henne om hjälp ändå. Den heter Pan. Men det saknas ett ko. Det kan inte vara det här. Det måste vara panko. Jag måste verkligen kolla noga, för nu Ben letar jag här. Och jag hittar inte den. Jag får nog gå upp och be om hjälp ändå. Jag hittade inte. Jag såg ju den här, men den sak... Det står ju pann bara, men inte ett ko.
springer hon. Jävlar vad du kör. Ja men perfekt, där var det ju. Perfekt, tack så jättemycket. Här har vi den, panko. Tänker bara hur jag ska få till de här bollarna. Det vet jag faktiskt inte. Jag tänker bara att man kanske tar fisken och bara gör så här. Men jag vet inte om det är, man måste ha olja eller något sånt där. Vore inte det dunder med lite skagenröra på det också? Men den ska inte jag baka själv. Den ska jag köpa klar. Skagenröra. Nej men gud, jag tror det här kan bli jättegott. Här är de. Räkor i lake. Lake? Vad fan är det för något? Allt är lake. Ja, det kanske är från en å. Från en lake. Jag gillar att de har blandat så svensk och engelska. Jag ska ha gurka och tomat. Och jag tänkte blanda det, jag ska kutta dem. Och då blandar jag med en crème fraîche. Då är frågan bara vad som passar bäst. Om det är parmesan och vitlök. Det låter som att det kanske inte passar. Men franska örter låter skitgott. Eller paprika och chili. Jag chansar, jag köper franska örter. Ja. Nej, jag ångrar mig. Jag kör. Paprika och chili. Sen ska vi såklart inte dricka vatten eller något sånt. Det ska ju vara lite special. Det är ju allt som allt. Så jag tänker kanske på någon sån här. Chapelle Hill. Det blir också ett litet firande för att Caroline fick ju 50k idag på Instagram. Så att jag tänker att jag köper en liten tårta också. Ja men det här blir ju klockrent. En liten sån här prinsesstårta. Det är jättegott. Så då har man handlat och jag är fan riktigt riktigt taggad på att prova laga det här. Förhoppningsvis blir det bra. Jag gick förbi Ben & Jerrys hyllan och jag läste ju några av era kommentarer som jag faktiskt håller med. Jag håller med verkligen att jag lägger kanske lite för mycket pengar på Ben & Jerrys, vilket är rent, alltså det är ju skit egentligen. Och vi som sparar nu till hus och ska köpa hus, att man kanske borde prioritera ekonomin lite annorlunda. Och jag hör er och jag valde faktiskt att inte köpa Ben & Jerrys idag. Jag uppskattar att ni skrev det. Ibland behöver man bara en liten sån här. Ja, men en liten realization, vilket jag fick när jag läste allt det där. Då ska jag börja med matlagningen. Och jag kommer ju behöva vara lite diskret. Det vill säga inte avslöja när jag pratar vad jag håller på att laga. För att Caroline sitter faktiskt i soffan, så hon kommer ju kunna höra allting. Så att jag kommer behöva prata lite i koder, tror jag. Så min tanke till steg ett i alla fall, just nu. Jag har ju den här grejen igång här. 2 + 2 + 5. Och sen när man står i ett hörn, liksom i ett rum, det är ju 90 grader där, fast ta bort 90 då. Jag var på 225 grader. Va? Du får inte gissa. Det vi gör med de här grejerna, det är att jag kommer göra lite som en tandborste. Liksom, smäck, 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 smäck. Som ni ser, det blir så här sen när det har blivit värme. Så att det kommer öppnas och vara väldigt fint. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi kör några till. Vi ska faktiskt göra lite kryddning, som man brukar säga. Och då tycker jag faktiskt om att verkligen maxa på med lite allt möjligt, för att det skapar ju så jävla mycket smak. Så vi har ju faktiskt RM, som det heter. Sen har vi TJ. Det är bra grejer det här. Men för att det ska sitta bättre så lägger man lite olja. Och sen gärna gossa ner den lite med olja. För grejen är, nu när man kryddar så kommer det fastna. Kör vi in det här. Jag har ingen aning hur länge, men jag tänker att man kollar liksom hur det ser ut efter ett tag och så kör man på det. En sak som jag faktiskt sett när folk gör det här med kött. Då gör de så här. Då har man typ en liten skål, har jag sett. Oj jävlar, det kom saft. Ja, det kanske är bra, man klämmer ut lite. Så, jag tänker så här, kommentera gärna nu innan ni vet. Vad tror ni? Kommer det här bli succé eller kommer det bli fail? Jag vill läsa kommentarerna vad ni trodde innan ni fick veta. Då provar vi den här intressanta grejen. Ska vi se. Pannkakan. Det vart inte riktigt som jag tänkte mig. Frågan är om man hade haft lite olja på handen. Om jag har lite olja på handen så. Lägger lite så. Och så lägger man den här i oljan. Så den får olja på sig. Och nu. Det här vart kanske lite bättre. Det här är faktiskt en sallad som jag inspireras lite av min mamma. Hon gjorde den när jag var liten. Och jag tyckte om den väldigt mycket. Men hon gjorde bara med vanlig. Jag tog ju med smak. Men hon gjorde med vanlig.
sänker farten på värmen. Okej, då var det klart. Det här är Carolins och det här är min. Jag tänker att min är ju, alltså jag ville bara göra så bra så här, som möjligt för henne. Vad tycker ni? Vad skulle ni ge det här i betyg 1-10? Du får komma in hit och sätta dig här bara. Du får inte kolla här bak. Okej. Spännande. Så du får sätta dig. Okej. Varsågod. Välkommen till mitt bidrag. Ja. Vi har en sås. Det är fisk på menyn, visst tänker jag. Mycket möjligt. Mycket möjligt. Mademoiselle. Wow. Och så hör vi till mig. Nämen, vad spännande. Och sen, såklart med lite Chapel Hill. Ja. Så vi har torskbullar. Jaha. Ja. Sprödbakade torskbullar med panko. Mm. Ja. Ja. Skagenröra. Ja. Med räkor som jag faktiskt, alltså det här är räkor som jag fångade i morse. Ja, jag skulle säga skagenröran, är den egengjord? Ja, men det är ju liksom en, alltså det gick ju fort. Det är inget jag vill skryta om, och egen skagenröra, det är ingen flex. Men räkorna fångade jag själv, och det tycker jag ändå, de är ganska svåra att fånga. Jaha, okej. Okay. Mm. Potatisen, ja. Den odlade jag klart idag, så det är verkligen färskt. Det blir inte bättre än så. Och det är litauisk potatis. Okej. Okay. Jag hämtar frön från Litauen. Okej. Okay. Gurkan. Ja. Den köpte jag på Ica och tomaten också. Okej. Okay. Men såsen, den är helt egen. Har du gjort den själv? Mm. Asså. Det är en hemlig ingrediens bara. Det ser ut som Rhode Island-sås. Oh, nej, mattan! Akta mattan! Gå ut från mattan! Salut! Det här blir pluspoäng. Smaklig måltid. Ja. Jag hoppas du tycker det här är gott. Det hoppas jag också faktiskt. Jättegott. Tycker du verkligen det? Mm. Jag ska bara smaka torskbullarna. Men hur gjorde du dem då? Torsken fångade jag förr igår. Jag tog ut torsken. Mm. Jag klämde den så att det blev bollar. Mm. Sen la jag olja på handen och snurrade runt dem. Och sen la jag dem i panko. Mm. Det är lite hemlig recept det. Uh-huh. Den är stark. Eller bara gott. Oj, vad starkt. Den här? Mm. Ja, jag vet. Men det var lite för starkt för den här donnan. Jag klarade ju inte av stark mat, vet du. Alltså jag tänkte så här, inte fan skulle det vara starkt. Nej. Lite hetta, men det var jävligt starkt. Det var en sån här gräddfil med paprika och chili. De är starka. Mm. De är faktiskt det. Jag har ställt undan min, för att jag var jävligt hungrig, tror jag. Jag tyckte det var gott i början, men sen så kände jag faktiskt att det inte var alls gott. Det tycker jag inte det heller, eller hur? Nej. Fan, jag misslyckades. Förlåt, älskling. Men det, alltså... Det var... Tanken är jättefin. Den är verkligen det. Men jag personligen hade kanske inte kört skagenröra med hasselbackspotatis som har typ timjan och rosmarin på sig. Och sweet chilin blev ganska... stark till det här. Och sen föreslog du att vi skulle ha dillsås till också. Mm. Som så. Det var A for effort, älskling. A for effort, men ja. Du säger om du hade fått det här på en restaurang. Ja. Vad hade du betygsatt den? Ärligt, alltså jag kan ta. Du kan ge mig en etta om det är så. En nolla. Nej. Tänk inte på att jag är jag. Alltså var helt korrekt. Eller vad man nu säger. Bara maten. Utseendet. Vad tyckte du på utseendet när du såg upplägget? Lite rörigt. Rörigt. Nej, men titta, jag kan inte vara ärlig, älskling. Jo, för du blir jätteledsen. Du kan vara ärlig mot mig. Nej. Du kan. Det var jättefint. Du får 10 av 10. Det var jättegott. Nej, men vet du? Ja. Jag räddar det här med en efterrätt. Ja. Okej? Okay? Jag räddar det här med en efterrätt. Okej, nu direkt eller? Det är så här att du har fått 50 000 på Instagram. Och jag tänkte att vi ska fira 50K special med prinsesstårta. Nej men gud, nej. Okej? Okay? Vad söt. Tack.
Vänta. Ska jag få den så här? Ja. Är det upplägget? Vi äter den. Okej. Vill du ha en sked? Jättegärna. Okay. Ja. Åh, oh, vad gullig du är. Skål, älskling. Mm, grattis till 50 000. Tack så mycket. Mm. Thank you. Det är så roligt att det är så många som vill vara med och följa. Mm. Här prickar du inte fel, jag älskar ju presenttårta. Så jag fick det igen då? Jo, men det är klart du får. Jag kan inte ge dig mindre än 10. Du är så fin. Du vill så mycket. Och framförallt när du lagar mat. Du testar dig gärna fram. Du säger, det här kanske funkar, det här kanske funkar. Kanel på sushi. Ja, vi hade ju kanel på sushi bland annat när vi gjorde. Mm. Men det är, och det är jättekul. För man kommer inte få veta heller om det inte funkar. Eller liksom, om det inte blir bra. Men... Men okej, så här då. Kocken var väldigt söt. Mm. Efterrätten var väldigt söt och god. Och det var mysigt att få sitta så här och ha lite middag. Där du får lite avslag på, älskling, det är maten. Ja. Det var A for effort på upplägg. Men maten smakade inte så bra tillsammans. Jag förstår det. Ja, men du får 9 av 10. Mm. Nice, är ni? Bra jobbat. Tack så mycket för middagen. Då är det du imorgon, va? Ja. Men en sak du kan ha med dig till imorgon nu när du ska köra. Mm. Det är att det är faktiskt svårt att köra utan recept. Så att vara redo liksom på att så här, det är inte så lätt. Men älskling, jag har ju massa recept i huvudet redan. Det är bara att jag tar ett recept jag redan kan. Eller? Jo, men ja, jo, du kan ju göra så. Ja, det har jag. Nu har jag fått teamgrossisten. Mm, vad kul. Ah, vad äntligen. Roligt. Äntligen. Ah. Exakt. Hoppas inte lilla man vaknar. Vi får vara tystare. Kolla. Nej, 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 hjärtat. Så. Han vaknar ju inte när vi pratar. Nej. Men när det kommer sån här random fucking noise. Han bara... Nej, men han... Ja, ah, nice. EAA. Fan, jag har ju saknat. Jag har inte haft det. Så jag har bara kört vätskeersättning innan gymmet. En gymgrossisten t-shirt. Ej. Den fick jag gratis. Ja, bästa. Vet du varför? För du beställde över 900 kronor. Exakt. Jävla bra koll du har. Ja, kollar du på min YouTube kanske? Och här är till dig. En present. Åh, du köpte bars till mig. Mm-hmm. Gullig du. Har du köpt egna till dig? Japp. Proteinbars? Mm-hmm. Jag tänkte att du ska få ha egna för att jag brukar ta från dig gärna. Jag har tänkt på det. Ja, jag hör ju det. Ser du? Jag kommer inte ta av dig. Nej, men jättebra. Ah. Kolla, jag kommer inte ta av dig. Nej, nej, det kommer du inte. Det är ju... Kolla, jag kommer inte ta av dig. För mig det kvittar vilken proteinbar det är. Så länge det finns protein i så äter jag skiten. Ja. Förutom de här som har typ så här, ska vara hälsobars. De smakar för jävligt. Nej, de har ju så här russin och grejer i sig. Nej, för fan. Sån här, du vet, som är sån här havregrynsbars. Nej. Det är gott. En fråga som jag verkligen får hela tiden på min Instagram DM, alltså literally varje dag. Det är, vilken bok rekommenderar du, Ben, för mig att läsa? Det är så jävla svårt att svara på helt ärligt, för det finns så mycket olika böcker. Och det beror på egentligen vad du vill bli bättre på. Det är så här att personlig utveckling är väldigt, väldigt brett. Men om jag får nej, alltså jag kan inte ens välja en bok. Men den här boken rekommenderar jag. Schack. Kan ni läsa om schack? Det här är fan större än en Harry Potter-bok. Nej, men ingen schackbok, helt ärligt. Om jag skulle kunna tipsa, jag kan tipsa i kommande vloggar också. Den jag skulle verkligen kunna tipsa om, det är den här boken faktiskt. Hur du vinner vänner och påverkar din omgivning. Den handlar om kommunikation, hur man gör sig förstådd bättre och hur man får, alltså hur man lyssnar på andra och förstår bättre, hur man undviker konflikter, hur man blir en bättre eller mer underhållande talare kanske och hur man inspirerar andra och väcker entusiasm hos andra. Det här är en bok som jag läst 3 gånger och jag utvecklas varje gång jag läser den och det är verkligen bara kommunikation. Hur, alltså, om man ska svara på mejl eller om man svarar samtal, vilka ord man väljer att använda för att det ska bli så bra kommunikation som möjligt. Hur man förstår andra när de är
kanske förbannade eller arga, alltså att det inte blir, att man inte förvärrar de situationerna, hur man hanterar olika situationer i vardagen. Det här är en helt gotad bok faktiskt, den finns på svenska. Jag tror ni kan köpa den på, ja men, Akademibokhandeln eller Adlibris eller någonting. Det är mitt första boktips, och vill ni ha fler boktips så kommentera gärna. Jag har fan en jävla massa böcker och jag har läst jävligt mycket, så att jag kan säga vad som har funkat för mig i alla fall. Ja, hörni. Rice experiment. Failade. Den failade. Jag gjorde ju fel. Jag öppnade burkarna och det kanske kom saliv eller att de fick mer luft än andra och allt sånt där, whatever. Vi har ju Hat som inte har möglat någonting. Ser väldigt, väldigt clean ut. Ja. Ja, ni ser ju. Kolla då. Men sen har vi faktiskt Kärlek där det blev lite mögel här. Längst nere där. Ignore som inte... Nej, det vart faktiskt ingenting. Det vart ingenting alls. Väldigt många av er verkar ju tycka om det här segmentet och vill se om jag gör det här på riktigt. Så jag tänker att jag kommer koka upp nytt ris imorgon. Och så gör man det. Man ger en riktig äkta chans på riktigt då. För att nu gjorde jag ju obviously fel. Så jag tänker att jag pallar inte sitta och koka upp ris nu faktiskt. För att jag... Vad har vi för anledning nu då? Jag pallar bara inte, vad fan. Vad säger du? Ja, vi ska gå och lägga oss. Där, Caroline räddar mig, tack. Med det sagt, det var allt för idag. Vi ses imorgon.